En varm augusti kväll år 2025 tog den svenska musikscenen farväl av ett av sina mest ikoniska band. Det var en kväll som skulle gå till historien, en kväll som fansen aldrig skulle glömma. Bob Hund, kända för sina energiska livespelningar och tankeväckande texter, intog scenen för sista gången. Deras musik hade alltid varit en kraftfull upplevelse och denna kväll var inget undantag. Varje ton, varje ord, varje rörelse på scenen var laddad med en känsla av finalitet. Platsen var Zinkensdamms IP, en passande plats genomsyrad av bandets historia. Det var här de hade spelat några av sina mest minnesvärda konserter och det var här de skulle ta sitt sista farväl. Arenan var fylld till bristningsgränsen, varje plats upptagen av någon som ville vara en del av detta historiska ögonblick. Fans från hela Sverige och även utanför hade samlats för att bevittna detta historiska ögonblick. En hyllning till Bob Hunds bestående arv. Många hade rest långa vägar bara för att få en sista chans att se sina idoler live. De bar med sig bandets posters, t-shirts och andra minnessaker som en hyllning till de år av musik som hade format deras liv. Luften vibrerade av förväntan när bandet drog igång sin första låt. Det var som om tiden stod stilla och varje ögonblick var fyllt av magi. Publiken sjöng med, deras röster förenade i en gemensam hyllning till bandet de älskade. Det var en kväll fylld av råa känslor, en bittersöt blandning av glädje och nostalgi. Tårar rann ner för kinderna på många i publiken, medan de sjöng med i varje låt. Bandmedlemmarna själva var också rörda. Deras ansikten speglade den djupa känslan av avsked. Bob Hund hade varit en konstant på den svenska musikscenen i årtionden. Deras musik ett soundtrack till oräkneliga fans liv. Genom åren hade de skapat en unik plats för sig själva och deras låtar hade blivit en del av den svenska musikens själ. Deras konserter var alltid en upplevelse, en plats där fansen kunde känna sig fria och levande. Den här sista spelningen var en chans att säga adjö, att tacka bandet för deras musik och att fira den inverkan de haft. När de sista tonerna klingade ut och bandet tog sitt sista farväl visste alla att de hade varit med om något speciellt. Det var ett ögonblick av gemenskap, en hyllning till musiken och till de minnen som Bob Hund hade skapat. Bob Hunds resa började i början av 90-talet. De dök upp från den underjordiska rockscenen och fick snabbt erkännande för sitt unika sound och sin lyriska djup. Deras musik gick inte att kategorisera. Den blandade element av punk, rock och pop med en tydligt svensk känsla. Från och med släppet av deras debutalbum, Bob Hund, 1993, gick bandet sin egen väg. De vägrade att placeras i ett fack och utvecklade ständigt sitt sound och utmanade förväntningarna. Deras texter, ofta skrivna av frontmannen Thomas Öberg, var kända för sina poetiska bilder och samhällskritik. Bob Hunds musik var mer än bara underhållning. Det var en form av konstnärligt uttryck som fansen verkligen tog till sig. Valet av Zinkensdamms IP för Bob Hunds sista konsert var mycket symboliskt. Belägen i hjärtat av Stockholm hade platsen en speciell plats i bandets historia. Det var här de hade spelat några av sina tidigaste spelningar och finslipat sitt hantverk framför entusiastiska folkmassor. Under årens lopp hade Bob Hund återvänt till Zinkensdamms IP gång på gång, där varje framträdande etsade sig fast i platsens historia och fansens minnen. Utomhusscenen, den urbana bakgrunden och publikens råa energi hade blivit synonymt med Bob Hunds liveshower. Det var bara passande att de skulle ta farväl av sina fans på denna välbekanta mark. Allt eftersom kvällen fortskred blev stundens emotionella tyngd allt mer påtaglig. Bandmedlemmarna lade ner sina hjärtan och själar i varje ton, varje ord, varje takt. Frontmannen Thomas Öberg, känd för sin gåtfulla scenvaro, tyckte spricka upp i ett leende då och då, som för att erkänna kvällens bittersöta natur. Mellan låtarna delade bandmedlemmarna anekdoter från sin karriär och mindes inspelningssessioner, turnéer och upp- och nedgångar i livet som Bob Hund. Dessa glimtar in i bandets resa lade till ett lager av intimitet till den redan laddade atmosfären. Det stod klart att detta inte bara var en konsert. Det var en gemensam upplevelse mellan bandet och deras fans. En sista möjlighet att mötas på ett djupare plan. Setlistan för Bob Hunds sista konsert var en noggrant utvald resa genom deras diskografi. Den innehöll en blandning av fanfavoriter och mindre kända låtar, där varje låt var ett bevis på bandets musikaliska utveckling.
Från rå energin i deras tidiga punkinfluerade hymner till de mer introspektiva och experimentella ljuden i deras senare verk visade Bob Hund upp bredden av sin musikaliska talang. Publiken sjöng med i varje ord, deras röster ekade bandet när de vrålade sig igenom sin uppsättning. Det fanns stunder av ren glädje, när musiken förde fansen tillbaka till specifika tider och platser i deras liv. Det fanns också stunder av gripande reflektion, när insikten grydde att detta verkligen var slutet på en era. Publiken på Bob Hunds avskedskonsert var en miniatyr av bandets fanbase. Det var en kväll fylld av känslor, där varje ansikte i publiken berättade en egen historia. Det fanns tonåringar som upplevde bandets energi för första gången. Deras ansikten lyste av spänning. De hoppade och sjöng med, förtrollade av den magi som bara livemusik kan skapa. Det fanns rutinerade konsertbesökare. Deras Bob Hund t-shirts vittnade om år av hängiven fandom. De hade följt bandet genom åren, från små klubbar till stora arenor. Och varje låt väckte minnen av tidigare konserter. Och det fanns familjer, flera generationer förenade av sin gemensamma kärlek till bandets musik. Föräldrar som hade introducerat sina barn till Bob Hunds unika sound. Och nu stod de där tillsammans, förenade i musiken. Varje person i publiken bar på sina egna minnen av Bob Hund, sin egen personliga koppling till bandets musik. Några mindes deras första konsert, andra en speciell låt som hade betytt extra mycket. För vissa var det soundtracket till deras ungdom, en påminnelse om bekymmerslösa dagar och nätter tillbringade med vänner. De skrattade och dansade, förlorade i musiken och de minnen den väckte. För andra var det musiken som hade hjälpt dem genom tuffa tider och erbjudit tröst och förståelse. Varje ton, varje text hade varit en vän i mörka stunder. Oavsett deras individuella historier var fansen eniga i sin uppskattning för Bob Hunds musik och sin sorg över att se bandet ta farväl. Det var en kväll av gemenskap, där alla delade samma känsla av förlust men också tacksamhet för alla de minnen som bandet hade gett dem. När Bob Hund spelade sina sista toner var det som om tiden stod stilla. Svepte en våg av känslor genom publiken. En känsla som var både överväldigande och vacker. Det fanns en känsla av tacksamhet för musiken, för minnena och för alla de stunder som bandet hade skapat tillsammans med sina fans. För den gemensamma upplevelsen av att vara ett Bob Hund-fan, en gemenskap som sträckte sig över generationer och gränser. Det fanns också en känsla av sorg över att det var över, att en era hade kommit till sitt slut. Att detta kapitel i svensk musikhistoria hade nått sitt slut, men minnena skulle leva vidare. Men även när de sista ackorden tonade ut och scenen blev tyst, stod det klart att Bob Hunds arv skulle leva vidare. Inte bara i musiken utan i hjärtan och sinnen hos alla som hade upplevt deras magi. Deras musik skulle fortsätta att inspirera och beröra fans i många år framöver. En evig påminnelse om deras unika sound och energi. Deras inflytande kunde höras i otaliga yngre bandsverk som tog inspiration från Bob Hunds banbrytande stil och kreativitet. Ett bevis på deras inverkan på den svenska musikscenen, där deras anda och innovation fortsatte att forma framtiden. Och deras anda av konstnärlig integritet, deras mod att följa sin egen väg, deras vägran att kompromissa med sin vision, inspirerade inte bara musiker utan även konstnärer av alla de slag. Skulle fortsätta att tjäna som inspiration för musiker och konstnärer av alla de slag. En påminnelse om att äkta konst kommer från hjärtat och själen. I kölvattnet av konserten svämmade sociala medier över av hyllningar till Bob Hund. Fans delade sina minnen, sina favoritlåtar och sin tacksamhet för bandets musik. Nyhetskanaler reflekterade över bandets karriär och analyserade deras inverkan på svensk kultur och deras bestående arv. Överflödet av kärlek och uppskattning var ett bevis på den speciella plats Bob Hund hade i sina fans hjärtan. De hade varit mer än bara ett band. De hade varit en kulturell referenspunkt, en röst för en generation, en källa till tröst och inspiration. Deras musik hade utgjort soundtracket till otaliga liv och deras frånvaro skulle kännas djupt. Bob Hunds avskedskonsert var en kväll av råa känslor, en bittersöt hyllning till en enastående karriär.